10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Där är vi iväg. Lite tid och lite i starten. Det blir nummer 2 som tar ledningen. Det blir nummer 2 som kör från Thomas. Thomas är på bakan nu. Thomas kör till ledningen. Det är nummer 2. Andra plats har vi Magnus. Han kör bil nummer 1. Den minsta bilen på banan. Blå och röd. Det är Thomas. Den blå bilen med gula färger på bakan som leder i alla fall. Tvåan är på bakan just nu. Bilen är blå och röd. Och på tredje plats har vi Marcus Andersson i röd stabilen. Den är nu på andra platsen. Den är på väg ut på bakan. Thomas får lite problem. Det vilar lite överallt här. Nu ska vi se vad som leder. Fortfarande Thomas för till ledningen. Han kan köra fällningen nu. Gula fälgar, blå kaross. Över gashoppet. Han är på baksträckan. Och ledare. Tvåa är Marcus Andersson. Det är den bilen med nummer 3 på. Han kommer den röd. Magnus Ullholm har skrivit upp på andra plats. Det är 5 minuter kvar. Det är fortfarande Thomas Rönn till ledaren. Han är på baksträckan med gula fälgar, blå kaross, nummer 2 på bilen. Här på föreställningen, snart i gashoppet. Det är dubbelhoppet. Innan väggen, upp på väggen, på bakan. Stabil, han kör sitt 9:e varv nu. Tvåa, det blir nummer 3, Marcus Andersson. Det var inte riktigt sant, för Magnus Ullholm har kommit upp på andra platsen. Det blir nummer 1 som är på andra platsen. Det blir nummer 1 som är 25 sekunder efter. Jag tror han har 1 varv upp till Thomas Rönn står. Thomas har på start lite. Dubbelhoppen innan rakan. Ledaren är på rakan. Oerhört nära en kontrollboll. Ledaren är från föreställningen. Genom gashoppet. Där är han där. Dubbelhoppet innan väggen. Några lite vid väggen. Det är på rakan nu. Johan hoppar till gashoppet. Fortfarande Thomas ledningen. Han har tagit föreställningen nu. Det var 3 minuter ungefär. Thomas hoppar i gashoppet. Ledaren och tvåan som nu är på raksträckan. Det är nummer 1 på andra plats. Sen på tredje plats det blir nummer 5, Andreas Strasby. Fjärde plats blir nummer 7. Det är Otto. Femte plats, Björn Dansborg. Jag har sett att 2 bilar har brutit. Nej då, där. Jag har tappat 2 i alla fall. 2:20 kvar att köra. Thomas Rönn i ledningen fortfarande. Han står 16 dagar. Johan Magnus Ullholm i bil nummer 1. Bilen är
till ett varv efter. Det är bil nummer 2 som är i ledningen. Bil nummer 2 kommer alldeles snart ut på rakan. Gula fälgar går per år. Passerar stinnarna har vi sett 17 varv. 2 minuter också. Bil nummer 1 på andra plats också så 17 varv. Han är dock 8,7 sekunder efter detta. Fortfarande bil nummer 2 som är i ledningen. Han hoppar gatthoppet nu. Beredd, 6 sekunder. Vi ser om bil nummer 1 kan dra nytta av det. Thomas Edman förställningen, bil nummer 2 genom gatthoppet. Kör mål nu! Thomas hoppar sitt gatthoppet igen. Kör igenom dubbelhoppen. Kommer snart ut på rakan. Det är bil nummer 2 i ledningen. Han är på rakan just nu. Bil nummer 1 är på rakan med förställningen. Han var 2. Han är fortfarande. Sen har vi haft Kraftig. Bil nummer 5. Den helgula bilen. Han är på 3:e platsen. Många bilar på rakan. Det är 30 sekunder att köra. Ordningen är fortfarande Thomas Ströms, bil nummer 2 i ledningen. Han kommer med gatthoppet nu. Gula fälgar går till oss. Bil nummer 1 är 2. Han kommer ut på rakan alldeles snart. Jag får ta lite. Nu är bil nummer 1 på rakan. Bil nummer 2 går ledare på rakan. Det är 5 sekunder kvar. Detta blir det sista varvet på bil nummer 2. Det kommer gå i mål om Söderstingen ut. Bil 2 ledare i gatthoppet. Han kör över dubbelhoppet. Nästa dubbelhopp. Ut på väggen. Rakan. Säkra vinsten. Ja, bil nummer 6 ska komma i mål också. Alla bilar är inte i mål ännu. Det är bil nummer 6 ska i mål. Och där är samtliga bilar i mål. Utöver Thomas Ström. Bil 2 vinner Magnus Ljung.